Hej, det är jag som är Linus. Just nu så befinner jag mig i min studio här i Hudiksvall. Men mellan den 15 mars och den 15 april så kan du anta Yogobees Spring Challenge. Du har 4 stycken olika program att välja på. Ett av programmen är med mig och med grymma Elin Wennman. Och det programmet är kallat Fire and Fumes. Och där får du träna med oss och utmana dina olika förmågor och din kapacitet när det kommer till att bygga styrka framförallt. Du kommer att få 7 stycken nya träningsprogram varje vecka och det är 3 stycken återkommande program också hela tiden. Så det finns egentligen ingenting för dig att vänta på, utan du hoppar på och kör Fire and Fumes med Elin och mig.